Här myser Jessica Almenäs öppet med pojkvännen Patrik Falgren. Det var i januari i år som programledaren avslöjade att hon hittat kärleken i den tio år yngre handbollsspelaren. Och Nu visar hon upp känslorna med det här inlägget på sin Instagram. På bilden syns hur tv-profilen omfamnar sin pojkvän. I texten skriver hon att idag blir en bra dag, och avslutar med ett hjärta. Jessica Almenäs är senast aktuell i Let's dance. Patrik Fahlgren spelar i ett tyskt handbollslag och har flera gånger representerat det svenska landslaget.